Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Det har tydligen blivit en grej att jag spelar in mitt i natten. För nu är vi här igen, det är mitt i natten och jag kunde inte hålla mig längre. Så, idag ska vi göra en gigantisk sminkhål. Och när jag menar gigantisk, så menar jag gigantisk. Och den här videon är i samarbete med Baggerhead. Och allting som jag pratar om idag har jag köpt på Baggerhead. Och allting kommer vara länkat här nere, det kommer vara reklamlänkar. Så om ni använder några av länkarna så investerar ni lite tid och energi i min kanal, så att jag kan driva den vidare. Jag har också givetvis en rabattkod och det är Maggie20. Och det är 20% på hela sortimentet och det gäller typ inte rea och sånt. Och ni som sagt, glöm inte bort att ni jättegärna får använda min reklamlänk, för det hjälper mig verkligen. Men nu tycker jag faktiskt inte att vi skjuter upp det här längre, de här videorna brukar bli ganska långa ändå. Men den här gången så har jag några lite större grejer, så att det är inte tusentals produkter. Och jag vill också säga det att vill ni ha en speciell video på några av produkterna i den här videon, glöm inte bort att säga till. Jag tänker att jag ska försöka spela in med den här första grejen, ska jag försöka spela in lite imorgon, men jag tänkte jag skulle visa den. Och jag har helt enkelt fått en GHD Air. Det här är alltså en hårfön ifrån GHD. Och det här är ett litet kit, det är med en borste, två klämmor och en sån här, jag vet inte riktigt vad det heter, men det är tydligen till för typ om man har lockigt hår. Jag ska se om jag kan öppna den. Om man har lockigt hår, och det har ju inte jag då, så här ser det alltså ut inuti. Och jag vet att det är på väg hem en liten GHD Styler till mig ifrån GHD Scandinavia. Och jag är lite sugen på att testa dem här ihop. Åh, den här borsten, amazing. Jag har inte testat någonting från GHD, alltså några värmeverktyg från GHD, så jag är löjligt taggad på den här. Alla säger att det här är the best of the best. Och jag är mycket, mycket, mycket taggad på denna. Så det kommer en video där jag testar den här. Jag tror att det blir någon typ av första intryck. Och när jag testar min nya GHD Styler då. Och det finns ju allihopa på Baggerhead, givetvis. Så jag länkar den här nere givetvis, så att ni inte glömmer bort det. Men jag är så taggad. Och därför tog jag den först, att jag kunde ställa ner den på marken, för den är så himla stor. Nästa lite större grejer som jag, större grejer som jag köpte, som jag har velat testa jättelänge, är det här. Det här är ett Maskaholic kit ifrån Peter Thomas Roth. Och det är hans 5 bästsäljande masker i, jag vet inte hur många milliliter de är. Nu ska vi se. Nej, jag vet fan, det står inte. Jag tittade det här när jag köpte den givetvis, men de är relativt stora, men de är inte full size liksom. Och det här är alltså då Cucumber Gel Mask, 24 Karat Gold, Blue Marine Allergen Mask, Irish Moor Mud Mask och Pumpkin Enzym Mask. Och det här är en av anledningarna till att jag ville spela in den här videon så fort jag bara kan, för att jag vill så gärna testa de här. Så jag är super super taggad. Det här ska ju vara tydligen the best of the best ansiktsmasker. Ni vet att jag älskar ansiktsmasker. Och jag är väldigt, väldigt taggad. Och kul också, jag har aldrig testat något från Peter Thomas Roth innan. Så den ställer jag också ner där nere. Sedan köpte jag ett litet Sigma kit. Och det är helt enkelt för att jag har ganska mycket Sigma borste, men inte till ansiktet. Jag har några stycken till ansiktet, men inte jättemånga. Och i den här så är det en Curved Kabuki, en Edge Kabuki, en Max Kabuki och en 4D HD Kabuki. Och jag tänkte, jag brukar inte visa jättemycket de här har, så brukar bli ganska långa ändå. Men alltså jag måste bara visa att den här är den som jag är mest taggad på. Ser ni att den är helt fyrkantig och jag tänker att den här kommer vara perfect under the eye. Så jag är jättetaggad på den här. Oh, den här var mycket större än vad jag trodde att den skulle vara. Amazing. Så jag är mycket taggad på de här och jag är inte helt säker på om jag kommer ha alla i mitt min personliga kollektion eller om jag kommer lägga någon. Jag tror att jag kanske lägger den här Curved Kabuki i mitt kit, för att jag har F80 redan, som är den platta. Så jättetaggad på den. Och det ska bli super, super roligt att testa lite mer Sigma, för jag lägger den bakom mig, vet jag. Woo! Nu ska vi se, helt taggad. Jag har köpt ytterligare ett kit och hudvård är temat för det här året, det vet ni på min kanal. Och det här är Ole Henriksen 3 Makeup Wonders. Och det här är alltså 3 bästsäljande produkter från märket Ole Henriksen. Det är deras double cleanser, det är deras ögonkräm som är, vet jag, Banana Bright. Och sedan är det då deras, vad heter den då? Sheer Transforming Perfecting Moisturizer. Jag har jättemycket, och då ber jag om ursäkt, men jag menar jättemycket hudvård som är både öppet och inte öppet. Men alltså jag ville så gärna testa någonting från Ole Henriksen. Och när jag var hos Elin i Stockholm i januari, så
lånade, jag testade den här Wonder Cleanse, den kändes magisk. Just nu använder jag en från Dermalogica som jag älskar, men jag tänker att I need more. Så jag är jättetaggad på att testa lite Ole Henriksen. De ska ju tydligen vara amazeballs. Sedan har jag köpt lite hårgrejer och det här är bland annat Goldwell. Nu ska vi se, jag ska hälla så att de står kvar på min lilla pall. Goldwell Curly Twist Curl Styling Spray. Och min kompis Eva var här ikväll och hon hjälpte mig att hämta det här jättestora paketet också. Och hon är frisör och hon sa att den här kan bli väldigt crunchy i håret. Alltså den kan bli väldigt tung, eller vad man ska säga, ger väldigt mycket stadga. Så jag skulle vara lite försiktig med den här, men jag är väldigt taggad. Och den här kommer i ett sprayformat då. Luktar ingenting än för att jag inte har sprayat den. Men det är allihopa saker för att hålla lockar och sånt i mitt hår. För att jag har väldigt svårt att behålla håret fint i flera dagar. Eller i alla fall lite fixat. Så den var första. Andra grejen jag köpte fick jag tips i Smink och skönhet, min Facebookgrupp. Det här är KMS Terma Shape Hot Flex Spray. Och den här sa Eva att hon trodde det skulle vara kanon. Hon hade testat mycket från KMS. Och det här är alltså en Heat Activated Shaping and Hold Spray. Typ. Så att den här aktiveras liksom typ av värmen. Och den här vill jag lukta på, för den här är mer skruv. Det luktade jättegott. Den hade bra, jättebra betyg. Så den här är jag jättetaggad på att testa. Så det kommer jag nog göra i den där videon. Kanske där jag testar lite GHD-grejer. Vi får väl se. Och sista hårgrejen, jag tror att det var sista hårgrejen, köpte jag Kevin Murphys Hair Resort Spray. Och det här är alltså, det här är alltså saltvattensprayen ifrån Kevin Murphy. Jag fick råd av Katrin, som är min också frisörkompis. Hon använde Kevin Murphy på sin salong och hon rekommenderade det schampot som är som ett texturizing schampo. Det lämnas som det här beachiga. Men jag tänker att jag fegar lite och testar det här, och tycker om det så kanske jag testar det i framtiden. Så det är de tre hårprodukterna. Jag kan ingenting om hår, men jag är väldigt intresserad av att lära mig. Sedan köpte jag tre saker som jag kan visa i... Nu ska vi se. Nej, är den tredje då? Men gud, var har jag lagt den då? Den är på vift. Men den ska vara här någonstans. Den kanske kommer då. Men jag har i alla fall köpt puder, foundation och concealer i NYX Can't Stop Won't Stop. Och jag kommer att göra en video, jag ska försöka spela in den redan imorgon. Så jag hoppas att den kommer då idag när ni ser den här, så är det ju fredag. Så jag hoppas att den kommer någon gång i början av nästa vecka. Men det här är alltså det jag har köpt, och jag köpte den concealer i färgen Pale, foundationen i färgen Fair och pudret i färgen Light. Väldigt oklart. I det här ljuset så ser den här ganska bra ut. Men concealern, den såg snarad. Alltså den såg it ut. Jo, men här var den! Woo! Här var concealern. Concealern ser i alla fall så pale ut på mig. Så vi får se, men hur som helst så kommer jag göra en testvideo på de här. Och jag vet att det är jättemånga som har bett om lite mer NYX-videor. Och tro mig, det kommer mer NYX. Så de har i alla fall köpt och jag är jättetaggad på att göra en video med dem. Så vill ni se det så let me know om jag ska liksom skynda på det extra mycket liksom. Sedan har NYX släppt massa roliga grejer. Bland annat de här, jag köpte två utav fyra. Det här är alltså NYX Professional Makeup Ultimate Edit och... Nej, det är så de heter, ja. Och det är i färgerna Ash och Brights. Och som ni ser är det här en cool tone som ni ser att jag är väldigt inne i just nu. Och det är Bright-versionen. Det fanns också en som hade, du vet, de här röda, gula, vanliga tonerna. Och en lite mer neutral men varm palett. Så de här är jag jättetaggad på att testa. Är väldigt sugen på att göra det. Kommer göra det på kanalen väldigt snart. Sen köpte jag två paletter till ifrån NYX. För att jag tänkte, why the fuck not. Och det här är, jag ska visa dem. Det här är Off Tropic Palettes. Jag ska visa dem ihop. Och så här ser de ut. De är inte speciellt, jag ska se. De är, det är liksom, det är liksom blänker. Den här är lite mer neutral och den här är lite mer färgglad. Superfina paletter. Paletterna på framsidan är också superfint. De här var inte alls speciellt dyra. Det här är sånt som NYX borde ha släppt all along. Den här gröna, det turkosa här. Åh, jag kommer. Så jag är jättetaggad på att testa de här, och det kommer en video på de här. Frågan är om jag ska göra en video på båda de här och de här. Eller om jag ska göra en video på en och sen slänga i de andra i, så ni vet, testa nytt smink. Vilken vill ni helst se en full video om? Let a girl know. Sedan så köpte jag två stycken lösa borstar ifrån Sigma. Och det är en till E36 blending. Det är ju en sån här superliten blending brush som ni vet att jag har pratat om många gånger förut. Jag vill ha en till. Och sedan köpte jag en E06 winged eyeliner. Och den här är en superliten, jag ska se om ni får någon fokus.
super liten snedskuren borste. Och jag ska inte direkt använda de här till brynen så som jag brukar använda snedskuren borstar, utan mitt plan är att när jag gör sånt här och cut creases, ibland vill jag djupa upp, alltså att jag tycker att jag bländat bort lite för mycket av färgen precis vid kattet liksom. Och där vill jag ha en liten pensel som jag kan fylla i med. Och det är där den kommer in. Sedan har jag äntligen köpt en ny Anastasia Deep Brow Pomade. Det här är ifrån Granite som är min favofärg och som jag har använt tidigare. Den tog slut förra året. Och jag hade då en halvfull sån här i dark brown. Den är snart slut som ni ser. En vecka eller kanske en och en halv till. Och jag har saknat att ha Granite som är svart. Just nu tycker jag att dark brown funkar ganska bra för att mitt hår har fejrat ganska mycket. Men jag ska alldeles strax färga det svart igen inför galan. För jag ska på DC-galan nästa vecka. När ni ser det här så är det på onsdag. Och då behöver jag den här och jag ska givetvis färga mitt hår svart. Så det här är backup. Sedan så fick jag den här på köpet. Det är NYX Worthy Hype Mascara. Sedan köpte jag också The Ordinary's Marine Hyaluronics. Och det här är alltså en annan variant av deras Hyaluronic Acid som ni vet att jag använder. Och min Hyaluronic Acid är snart slut. Så det här är liksom deras lite mer lightweight variation. Den sjunker in lite snabbare i huden tydligen och är lite mer vattnig än Hyaluronic Acid som är lite mer... Den är lite mer sticky, eller vad man ska säga. Så den här älskar jag, eller alltså jag älskar den vanliga Hyaluronic Aciden. Och jag tänkte att jag skulle testa den här gången. Sedan köpte jag två av det här och jag har faktiskt, det är det enda jag har fuskat om med i den här videon. Ni vet att jag inte gillar att använda saker innan jag har halat dem. Men jag har dem på mig idag och det är Thomas Sekelius Flawless med Swede. Och jag har ett par på mig idag, jag köpte två för att jag trodde jag skulle tycka om dem. Och det gör jag. Jag gillar Swedes fransar, de är lite svåra att ta på tycker jag. Ganska stor skillnad tycker jag. Alltså de är ganska svåra att ta på, men jag tycker om dem när de väl sitter. Jag vet inte om den här stylen var perfekt på mig. Det känns bra nu när jag väl har sminket på, men det kändes så där när jag höll på att applicera dem. Jag tycker de är jättefina, så jag köpte två par ifrån Thomas Sekelius. Nu ska vi se här vad det är med i lilla lådan. Sedan köpte jag någonting som jag lade i sista sekunden typ. Och det här är Maybellines nya highlighter med Puma. Och det här är i färgen Knockout som är en... Jag ska se här om jag kan komma in i den. Den är typ... Jag vet inte hur jag ska förklara. Den är typ... Jag vill inte swatcha den för jag vill ha den första intrycket om jag gör en video. Men den är som en liten ljusare rose gold. Jag ser mycket fram emot att testa den här. Och kul tycker jag. Jag visste inte att Puma och Maybelline hade gjort en collab. Så den köpte jag i alla fall. Och det sista som jag valde är det här. Och det här är Midi Palette ifrån Ofra. Och det här är... Jag kan ju givetvis inte köpa en haul utan att köpa något från Ofra. Det här är en liten palett med det här. Och den har en bronzer, ett rouge och en highlighter. Och det är Sheer som är rouget då. Sen är det Rodeo Drive som jag har i 7 andra varianter. Och sen är det Versatile Matte Bronzer. De ser super fina ut i alla fall och ser mycket fram emot att testa dem. Och jag har ju som sagt Rodeo Drive i singel, i paletter, i allting. Den är alltid med, lite tråkigt. Men den är väldigt, väldigt fin. Det var allt! Jag tror att jag gjorde den här mycket snabbare den här gången än vad jag brukar. Jag hoppas det. Jag har så mycket roligt nu att testa. Hoppas att ni tyckte den här videon var rolig. Är det någonting mer som ni vill se som sagt specifikt i en video, glöm inte bort att säga till. Glöm inte bort att ni jättegärna får handla på Baggerhead med Maggie20. Jag tjänar ingenting på själva koden. Men om du använder koden och min länk samtidigt så får jag 10% av ditt köp. Och det skulle hjälpa mig och min kanal jättemycket. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att shoppa loss. Berätta gärna om det är någonting ni är sugen på här nere i kommentarsfältet. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hallå!